Mattsson har flyttat upp dit också. Nummer 7 Glenn Strömberg och 11 Jan Svensson. Längst fram nummer 9 Torbjörn Nilsson och 10 Peter Truedsson. Den sistnämnde är den enda som tidigare aldrig spelat VM-kval för Sverige. Tjeckoslovakien kommer faktiskt med hela 4 debutanter. I mål Mikloško. Fyrbackslinjen som nog kan bli en fembackslinje. Det kommer att bli defensivt det här från tjeckernas sida, det kan vi nog vänta oss. Nummer 2 Barsant. 3 Straka. 6 Berger som har flyttat ner från mittfältet och spelar libero idag. 4 Fiala. På mittfältet nummer 10 Pelt. 5 Kubik som egentligen är libero också och säkert har defensiva uppgifter här ikväll. Nummer 8 Šovanek. 9 Kula. 7 Visek och 11 Ruska. Barsant är debutant. Det är Kubik också, liksom Kula och Ruska. Domaren fyller år ikväll, eller idag. Eamon Farrell ifrån Irland. Grattis, grattis, säger vi. Lagkaptenerna heter Fiala och Ingmar Erlandsson. Ja, förbundskaptenen Lars Laban Arnesson har alltså gjort på det viset att han har tagit ner Andreas Ravelli. Och det kan vi tala mer om sedan. Nu är det en tyst minut i anledning av tragedin i Bryssel för precis en vecka sedan. Som sagt, Andreas Ravelli spelar högerback istället för Ingmar Erlandsson. Erlandsson har gått upp på mittfältet och Peter Truedsson fick spela i forwardslinjen. Kommentar? Ja, det spekuleras mycket i vem Laban här skulle välja. Och man får hoppas att han har den här känslan som hans företrädare Åby Eriksson hade många gånger. Att välja mellan två likvärdiga spelare och ha turen att ta ut en kille som har lyckats senare. Ingmar Ellersson har ju alltså spelat halvback på mittfältet i klubblaget MFF. Och Andreas Ravelli är ju en mycket duktig spelare som har stått på gränsen under lång tid nu. Så jag tycker att det här, jag förstår Laban i det här fallet. Jag hoppas att det lyckas nu. Glenn Strömberg. En av våra proffsspelare. Han spelar ju numera i Italien. Janne Svensson, Tysklands proffs. Det var där ute på vänsterkanten som det hände roliga saker senast när Sverige och Tjeckoslovakien spelade här på Råsunda. Den gången hade Tommy Holmgren stor cirkus där ute. Sverige vann med 1-0. Dan Corneliusson gjorde målet. 2 år sedan var det. Fiala. Det är mycket intressant att se hur tjeckerna har tänkt sig taktiken i den här matchen. Ja, du var ju inne på det i början här på sändningen, Arne. Förmodligen en ganska sluten defensiv och som vi såg ett här första anfallet. Många man som kommer bakifrån och en massiv kraftansträngning tar sig över planen. Det är nog den utvecklingen vi får vänta oss här. Ingmar Erlandsson gick för hårt fram vid sidlinjen. Första frisparken i matchen. Visek, rutinerad i det här annars orutinerade laget. Josef Marsopust är förbundskapten, ni fick en glimt av honom där. Utsedd till Europas bästa fotbollsspelare faktiskt 1962. Det har Laban Arnesson aldrig blivit utsedd till. Men han är svensk mästare i Djurgården, det är alltid något det också. Hussein. Janne Svensson kan bli först på den här bollen. Det blev han nu, men han fick hjälp. Och lite väl våldsam hjälp. Av Pelt. Andreas Ravelli. Hussein.
Lundqvist. Strömberg springer i djupled som vanligt. Peltier där igen och bryter. Läget i kvalgruppen är alltså det att Västtyskland leder med full poäng 10, Portugal på andra plats med 6, Sverige på tredje med 4 poäng, Tjeckoslovakien har 3 och Malta 1 poäng. Tjeckerna har tappat 1 poäng till Malta. Och sen kommer långt inkast, det blev inte så. Torbjörn får inte riktigt träff på den bollen heller. Och ett nytt inkast istället. Nu blir det nog långt. Han kan kasta mycket långt, Glenn Strömberg. Truedsson. Det där ser mycket bra ut. Där tog han sig fram fint och tog för sig bra. Peter Truedsson som är ju den minst rutinerade i det svenska laget. Han gör bara sin tredje landskamp. Jobbar bra här. Det är mycket bra. Han är tung och stark och det är förmodligen därför vår förbundskapten har tagit ut honom. Tjeckerna också ganska kraftigt byggde här. Han föredrog åtminstone att börja med Peter gentemot Lasse Larsson som är mera mindre och kanske en större målskytt i och för sig. Strömberg, hörna för Sverige. Ravelli och då den tjeckiske målvakten Mikloško. Sveriges resultat hittills i gruppen: Malta 4-0, Portugal 0-1, Västtyskland 0-2 och Portugal borta 3-1. Det var ju lyftet det när Torbjörn Nilsson kom in i landslaget igen. Ruska. Svensson görs ner igen, nästan på identiskt samma sätt som nyss. Domare Farrell säger ifrån att så där vill han inte att det ska se ut. Talar också med Strömberg som protesterade väl häftigt. Ja, svenska laget är helt ute efter att sätta sig respekt från början här. Givetvis med tjeckernas sista resultat i kvalgruppen, 5-1 stryk. Västtyskland måste innebära att de fruktar Sverige en hel del i den här matchen. Och det försöker svenskarna utnyttja genom att trycka på kraftigt redan från början. Tjeckerna trycker på också som ni märker och här fick sig Torbjörn Nilsson en bra smäll i närkampen. Han hade ju en sträckning som höll honom borta från allsvenskt spel ett tag. Måtte inte den ha gått upp igen. Tjeckoslovakiens resultat i VM-kvalgrupp 2. Hittills Malta 4-0, identiskt samma resultat som Sverige hade hemma mot Malta. Portugal 1-2, Malta borta 0-0. Där missade Tjeckoslovakien faktiskt en straffspark. Och Västtyskland hemma 1-5. Och det var en ordentlig kallbörs det för tjeckerna. Som sedan dess möblerat om riktigt ordentligt i laget. Och alltså ställer upp med 4 debutanter här ikväll. Och en helt omgjord laguppställning på alla sätt där alltså mittfältspelaren, speluppläggaren Berger har dragits tillbaka och spelar libero. Ja, det är helt klart att det är kris. Ja, precis. Förbundskapten Mazopust säkert har ju också uttalat sig i den riktningen. Och känner sig naturligtvis tvungen att hitta på någonting helt nytt eftersom det har gått så illa som vi har gjort för säkerna. Men att 4 stycken debuterar i ett VM-kval, det måste vara något av ett rekord. Där brukar man ju lita till sina gamla kända landslagsspelare i alla länder. Torbjörn Nilsson rör sig ganska lätt nu igen. Ingen större fara som det ser ut just nu i varje fall. Men den där sträckningen. Fiala. Backen, lagkapten på offensivt uppdrag igen för andra gången. Kommit bra där ute på vänsterkanten.
Dahlqvist larvar. Frisparken i Sveriges. Erlandsson. Strömberg. Erlandsson i ny position. Lite slarvigt. Kula. Visek. Ruska. Skott kommer. Kubik fick ingen riktig träff på boll. Det där är en mycket lovande spelare. En av Europas bästa unga spelare, Kubik. Har spelat 10 minuter. Ställningen 0-0. Som ju precis som Robert Prytz haft svårigheter i sin proffskarriär att hitta en ordinarie plats i sitt lag. Men i landslaget hör de hemma. Troedsson springer på Fia där bakifrån. Frispark. Bra gjort av Kubik. Mycket bra till och med. Fia där. Tjeckerna är i varje fall inte rädda för att ta initiativ framåt. Särskilt Fia där här ute. Jag tror man spelar ett totalspel. Det spelar ingen roll om man är back. Bara tillräckligt många stannar kvar när någon far iväg i offensiva. Bra skott. Fram Pelt. Sträckt frist. Och fin träff. Bara någon halv meter över målet. Alltså Burst. Han var ganska nöjd med den tjeckiska inledningen. Det verkar som svenska laget har lite svårt de här första 10 minuterna att hitta sina positioner. Vi har för långa avstånd mellan försvar, mittfält och anfall. Men det är ofta så i början på en match. Det tar ett tag att komma in i matchen. Janne Svensson. Janne igen. Och Pelt. Kvick i vändningen där. Och ny hörna för Sverige. Det är småfräck och bollsäker. Janne Svensson. Robert Prytz ska försöka hitta någon av våra stora, resliga nickspecialister. Travelli till exempel. Torbjörn Nilsson. Janne Svensson görs ner och där är frisparken mycket bra läge. Kanske någonting för Robert Prytz. Ja, vem minns inte hans mål? Portugal borta. Han har en mycket bra träff. Jag satt faktiskt och tittade här under uppvärmningen halvtimme innan matchen och såg här vilket fint, rent tillslag han har på bollen. Så låt oss nu hoppas att han får till det här. Den irländske domaren flyttar muren. Reglementsenliga meterna från bollen. Strömberg och Prytz. Väldigt tjuvstart där i tjeckiska muren, men det bryr sig domaren inte om. Barsant som stack 2 gånger om där. Allt för tidigt. Där vinkade linjedomaren för inkast. Trots att huvuddomaren stod mycket närmare så lät han linjedomaren ta beslutet. Truedsson, det är bra. Erlandsson, det är också bra. Nilsson, det är ännu bättre. Och det är nu frispark.
Ja, det var bra svensk spel där. Mycket bra. Framförallt lägg märke till hur svenskarna hela tiden är först på bollen. Förra gången var det Janne Svensson som spelar undan bollen och blir fälld. Den här gången Ingmar Erlandsson mycket rapp i steget. Tjeckerna är långsammare och det är helt riktigt av domaren att döma frispark här. Två klara. Varning blev det också. Jovanek, gult kort. Ett ännu bättre läge än det förra. Fast nu bara att svenskarna tar det kallt så att domaren hinner flytta muren här. Han står precis alldeles som här. Kommer kanske en variant med Dala skjuter, ska se här. Tyvärr, det här är inte riktigt bra. Enligt mitt förmenande så spelar man den här frisparken alldeles på för kort avstånd. Man spelar alltså bollen en meter och sen stannar den. Det gör det lättare för de rusande tjeckiska spelarna att täcka skott och svårare för skytten. Man bör alltså ta ut ett avstånd på 3-4 meter i sidled för att komma runt muren och få bättre skottläge. Lite slarvigt av svenska laget, måste jag säga. Ja, det är två frisparkar i ypperliga lägen och det har inte blivit någonting av dem dessvärre. Man får inte särskilt många sådana där chanser normalt i matcher av den här kalibern. Jovanek. Kubik som spelar mycket säkert och bra. Inga debutantnerver där inte. Glenström. Ni ser själva att gräsmattan måste vara svårspelad när den ser ut så här. Talade lite med svenska spelarna idag på förmiddagen faktiskt. De har varit inne och känner sig något osäkra just i bollbehandlingen. Man är inte riktigt säker på hur bollen kommer att studsa när man får en passning. Och det är väl mest det som gör att det kanske ibland ser lite tafatt ut i vissa situationer. Svensk boll, svensk frispark. Jan Svensson har inte haft det lätt där ute till vänster. Han har nästan mejat ner honom ett par gånger när det var inkast den här gången. Dahlqvist, en lång boll fram mot Truedsson. Som nickar vidare till Torbjörn. Som försökte klacka den här bollen men inte kom åt riktigt. Bra gjort av Peter Truedsson det här. Mycket stark i höjdduellerna. Skönt att han får vinna en sån duell och gör också att motståndaren har lite respekt och sätter lite extra bevakning på honom framöver. Tjeckerna i straffområdet för första gången. Tyvärr, det ser inte riktigt bra ut. De svenska kuggarna går inte i varandra så att säga. Man tar inte över markering från varandra och det ser inte riktigt bra ut i svenska försvaret. Domaren ville var alltså att den orkester som spelar Dixieland här av någon anledning ska försöka undvika att göra det när matchen pågår. För att det blir svårt för spelarna att uppfatta visselsignalerna nere på planen. Av någon anledning så har det blivit populärt att spela musik från läktarplats under matcherna. Som oftast är det ju mer störande än glädjande. Jan Berger, stora stjärnan i tjeckisk fotboll som alltså har dragits tillbaka. Men inte har mycket med spelet att skaffa. Men ett säkerhetslås i det tjeckiska laget idag. Det tjeckiska lag som faktiskt överraskar här med att stundtals rulla bort svenskarna.
Och här har vi Tjeckoslovakiens första hörna i matchen. Svenskarna skulle göra bra i nu att verkligen prata ut med varann och bestämma vilka nummer de ska markera helt enkelt. Vi ser här hur svenskarna försvarar sig med avstånd. Man går för långt ifrån sina motståndare. Man är trots allt fyra man på mitten här och med hjälp av försvaret ska man kunna gå upp och markera tjeckarna i tidigare läge innan de får tag i bollen, för sen kommer vi till korta. Thomas Ravelli. Bra jobbat igen av Truedsson. Pryts. Vänder bort ett par checker och kommer fram i läge. Men träffar inte bollen riktigt när han ska försöka skjuta. Robert Pryts. Det var en överraskande manöver som faktiskt satte det tjeckiska försvaret på det hala. Peter Truedssons tilltagsenhet som skapade situationen. Han har startat väldigt fint längst där fram. Peter Truedsson. Torbjörn Nilsson byter skor. För korta dobbar i de tidigare. Han vill ha bättre fäste. Se upp här. Den vilda jakten på bollen. Så blev det Thomas Ravelli som kom först. Bryts igen. Skaffat sig ett bra läge där. Då jobbade Ruska. Fint tillbaka. Här small det. Ett gult kort till Ruska. Den andra varningen i matchen. Och Hussein vrider sig i smärtor. Det såg illa ut. Det ser inte alls bra ut. Domaren stod mycket nära händelsen och varnar Ruska för att han har stämplat Hussein helt enkelt. Hussein satsar stenhårt på bollen, slår också iväg bollen. Medan Ruska då sätter upp dobbarna förmodligen. Så det här, sådana här saker gör väldigt ont. Låt oss bara hoppas att benet höll här. Här har vi det. Vi ser han med sträckt ben går in, vilket alltså är förbjudet. Det är helt rätt av domaren att vara så vaken och lämna ut ett gult kort för att stävja sådana här ojusteter. Jan Ekstrand, den svenska läkaren, Sten-Ove Ringborg, sjukgymnasten, ute för att hjälpa Glenn Hussein. Bosse Nilsson, Klavan Olsson. Ser att Glenn Hussein kan resa sig upp och fortsätta matchen. Och tjeckiska spelare varnade alltså. Han spelar 27 minuter av matchen. 0-0 står det. Strömberg missar. Ruska istället då. Wiesek kommer inte till skott. Lite rörigt där inne i det svenska straffområdet som ni märker. Fiala. Ja. Ett bra skott. Och det är hörna på nytt. Mycket bra skott som faktiskt tar på Hussein. Annars har han redan gått på mål här. Och tjeckarna fortsätter att överraska. Svenskarna får inte alls till det här i positionsspel framförallt. Och inledningen av matchen är helt enkelt inte bra från svenskt håll.
Svårt att så här med en gång säga vad som är direkt fel, men killarna kommer inte rätt. Verkar tomt och händelsefattigt så här långt. Björn Nilsson, Janne Svensson, obstruktion, svensk krisback. Pelch är tuff där. Det är han som har mejat ner Janne Svensson gång efter annan. Strömberg sätter fart. Han var ju väldigt tilltagsen i starten av matchen. Och är det nu igen? Ja, mycket snyggt. Det är Pelch igen. Dags för gult kort igen. Ja, det måste ju vara det. Ja. Det är fjärde eller femte gången som Pelch slår ner Janne Svensson. Nej, det blir bara en tillsägelse den här gången. Han vill inte slita ut det gula kortet tydligen färre. Den missen kunde ställa till det för tjeckerna, men det fanns inget blågult i närheten, dessvärre. Miklosko. Dahlqvist tar på sig en frispark när han sparkar på Visek istället för på bollen. Minuter återstår alltså av den första halvleken. Ska de skjuta därifrån? Bra tilltagset. Jovanek, bra dragning. Ruska. Jovanek igen. Visek. Svenskan har, som du har sagt ett par gånger, väldigt svårt att hitta de rätta positionerna när tjeckerna kortpassningsspelar. Det är Svensson som ligger minst lika mycket som han står hittills i matchen. Det gäller kanske Glenn Strömberg också. Domaren har varit bra bedömt situationen riktigt än så länge. Även om publiken då och då tycker att han borde blåsa lite oftare. Prytz, Strömberg, Janne Svensson i bra läge. Vi får se vad Janne kan göra av den här bollen då. Han har det jobbigt där ute, Janne Svensson. Den här gången undrar jag om det inte borde ha varit frispark för Sverige. Jag håller med dig, Arne. Nu är det att Janne har en spelstil. Han är utmanande och fräck, men i det här fallet så tar faktiskt backen och ger honom en tackling ut över linjen. Så att här var domaren snäll mot tjeckerna. Hussein. Som vinner närkamp på höjdduell igen. Barsant. Det är lite för ensamma där framme, Torbjörn och Peter Truesson. Den enda som har kommit fram lite grann är just Janne Svensson ut på vänsterkanten. Och Glenn Strömberg visar tendenser i djupled. Vi får betänka att varken Prytz eller Erlandsson här på högra kanten har någon gång kommit fram i någon farligare väg. Svenska spelet har kantrat över på vänsterkanten under hela första 35 minuterna här. Ja, det är faktiskt sant. Inte ett enda anfall har dragits upp ute till höger. Ja, det gör det givetvis, som alla förstår, mycket lättare för tjeckerna att placera sig. Mycket folk runt den svenska bollhållaren. Som Andreas Ravelli kan göra någonting på den här kanten då. Torbjörn söker position, får bollen. Så börjar vi med spel utåt vänster igen. Ja. Som sagt, det var en tjeck som stod på den här bollen.
Det blir alltså hörna för Sverige, den femte. Hörnorna har ju många gånger varit ett svenskt, ett bra vapen helt enkelt. Men då har man använt den här så kallade Göteborgsvarianten på främre stolpen. Man har sett rätt här, från fyra första hörna har samtliga gått väldigt långt ut för Dala eller möjligtvis för Sen. Ravelli att nicka på, det är lite nytt som inte har gått hittills. Samma sak igen. Där. Torbjörn Nilsson, nej, bollen går inte fram till honom. Robert Prytz, det är bra. Och det är Torbjörn. Prytz igen. Wiesek. Tjeckerna försöker spela sig ur det här svåra läget. Och gör det också. Svenska laget nu i stort sett backar hem men för långt upp på plan. Ett mitt förmenande måste man här gå fram med mittfält och anfallare och forechecka som det heter. Ger man checkarna den här möjligheten att spela upp bollen och i lugn och ro för lägga upp spelet, och då är man tvåa på bollen, och det är vad som händer här. Ser svenskarna hela tiden kommer för långt ifrån bollhållaren. Kula. Bollen över sidlinjen. Svenskt inkast. Tjeckoslovakien har spelat överraskande starkt och förståndigt. Jag såg ju matchen i Prag mellan Tjeckoslovakien och Västtyskland. Då kunde man inte tro att tjeckerna skulle kunna göra en sån här insats på Rosa. Den gången blev de totalt utspelade. Man hade ingen som helst aning om hur de skulle ta sig an västtyskarna som alltså vann med 5-1 i Prag. Torbjörn Nilsson. Janne Svensson, vad händer nu? Det var trassligt, men han fick in bollen till slut. Två fina dribblingar. Först Torbjörn Nilsson, sedan Janne Svensson. Strömberg långt uppe, Prytz tar sats och skjuter. Ja, nu fick vi en stund bättre press av svenskarna. Här fick vi just ett exempel på det jag nämnde tidigare. Här går svenska laget fram och tar för sig och får checkar och stör checkarna. Det är ett klart bättre spelsätt som passar oss bättre också. Stressar motståndaren att göra misstag. Vi får inte avvakta mot de här bollskickliga motståndarna. Ruska. Såg sig ut på högerkanten temporärt. Strömberg där och drar en kull. Tjeckisk frispark. Minuter kvar av den första halvleken. 0-0. Erlandsson. Strömberg. Berger bryter skickligt. Missförstånd mellan honom och Kubik. Nytt missförstånd. Eller rättare sagt, ren miss gör att bollen far ut över sidlinjen. Ny miss gör att Sverige får inkastet. Sen Glenn
Strömberg satsar på att kasta kort den här gången, ja, till Janne Svensson som stod bra till. Men nu är det tydligen på det viset att bollen skall över den där linjen helt enkelt. För hårt den här gången. Stig Fredriksson. Till Prytz. Och Prytz. Ja, det är bra. Ravelli går upp. Mycket spänstigt och starkt Andreas Ravelli. Dessvärre fick han bollen lite för nära målet. Ensamt majestät där framme. Håller i bollen skickligt måste jag säga. Mot fyra svenskar. Wiechek. Strömberg. Med Kubik flyttar på Erlandsson. Frisparken ska läggas på rätt ställe tycker domaren. Och det är gjort nu. Janne Svensson bryts. Truedsson, kommer han till den bollen? Ja. Bryts igen och Truedsson igen. Och Hussein. Ja. Det är bästa svenska anfallet så här långt, helt klart. Hussein har gått med upp och här är Peter Truedsson igen på gång. Måste berömma honom en gång till. Han är företagsam och hittar på saker här. Här fick ett litet nytt inslag med svensk väggspel. Det har vi inte sett så här långt i matchen. Jag tror att killarna gör rätt i att försöka att röra sig mer. Spela på varandra och söka nya ytor. Det var ett bra exempel. Som rör sig över stora ytor. Erlandsson görs ner. Tjeckerna lägger verkligen inte fingrarna emellan. Är man tvåa på bollen så fullföljer man tacklingen. Speciellt nummer 11 här, Ruska, har utmärkt sig på lärna på det sättet. Han är också en av de två varnade tjeckerna i matchen. Som vi ser, det är svenskt spel via vänsterkanten i 1-1. Förvånar mig att inte bänken här går in och ger lite nya direktiv. Vi gör det för lätt för tjeckerna att försvara sig. Ja, det är tillåtet att spela över hela planen. Robert Prytz i frisparken den här gången. Truedsson sätter fart. Ravelli går upp bra igen. Men träffar inte riktigt rätt den här gången heller. Ja, det är klart och tydligt att svenska spelarna är de bästa i nickduellerna här. Vi vinner varje nickduell, men vi pressas av motståndaren att nicka dit de vill så att säga. I andra läget efter nick så händer ingenting.
Där är Ruska igen. Och svenskarna är irriterade på hans burdusa sätt att ta sig fram. Det är faktiskt tur att ingen svensk spelare har blivit skadad. Både Hussein och Dahlqvist har fått sig på ordentliga tryckar av den här Ruska. Så är de där i ryggen på Truedsson den här gången. Ny frispark. Påminner inte så lite det här om matchen mot Rumänien för några år sedan. När svenskarna låg på och pressade större delen av matchen. Där rumänerna också spelade mycket hårt och fränt i närkamperna. Och kontrade sig till ett vinstmål. Måste inte det hända igen. Robert Prutz, träffar du den här gången då? Nej, ingen lycka med skotten. Jag håller med Ronny här i liknelsen med den förra matchen. Vad matchen givetvis behöver är ett svenskt mål. Det vill vi alla. Skulle detta hända, då tvingas tjeckerna helt enkelt att spela ett helt annat spel. Att själva gå fram, de har inte råd att förlora här. Möjligen oavgjort för tjeckerna här. Medan Sverige måste vinna. Det skulle matchen som helhet vinna på. Så låt oss hoppas här att svenskarna kan åstadkomma lite mera. Prytz tycker att han träffade bollen. Och inte spelare. Domaren var av annan uppfattning. Berger slår frisparken. Trottler Sovanec försökte hitta Fiala. Sovanec igen. Hussein missar. Ruska har en jättechans. Det kanske var tur att vara Ruska som fick den. Han har inte visat någon större säkerhet. Ja, här har faktiskt Sverige en hel del tur. Visserligen är det tillfället som gör här att och den karambolerar, som man säger, mellan benen på Glenn Hussein. Men det är ett jättefint läge för Ruska. Ja, det kan vara rent av våra matchens. Det är den klart öppnaste chansen, ja. Tenen Lars Lavan Arnesson. Truedsson och Janne Svensson, och det är strålande gjort av Truedsson. Och det är bra gjort av Janne Svensson också. Men inte riktigt tillräckligt bra. Sveriges bästa målchans i matchen, direkt i inledningen av andra halvlek. Åh, vad fint av Truedsson. Mycket snyggt och fräckt framförallt. Vi ser här hur han får bollen med ryggen och klackar den till Janne Svensson. Som gör det rätta, ska vi säga. Det vill säga lyfter bollen över en utrusande målvakt, men tyvärr för högt. Ja, mycket vackert, och hoppas att det här ger svenskarna självförtroende nu att vara lite fräcka framför mål framförallt. Men det var ju inte någon särskilt bra första halvlek, det kunde ni själva konstatera. Här gäller det att sätta full fart nu i den andra. Av tradition har vi mycket svårt mot Tjeckoslovakien av någon anledning. På 14 matcher har Sverige bara tagit 2 segrar mot tjeckerna. Vi sitter fint med en tredje nu. I match nummer 15. Hussein för Frän mot Ruska för omväxlingsskull. Hon byter roller. Prytz håller i. Nummer 5, Kubik här. Han är mycket duktig, måste man säga, så man förstår de lovord som har strötts över honom tidigare. Han som förlänger den där bollen också. Kubik, så kommer ett halvdanskott av Ruska. Så vi hade den där jättechansen i slutet av första halvlek. Missar igen. Ingvar Erlandsson och Prytz måste ju få igång något konstruktivt spel ute på högerkanten. Ingvar Erlandsson har ju varit mycket anonym. Inte alls hittat rätt på mittfältet. Han verkar
verkar faktiskt helt bortkommen och har kommit fel hela tiden. Fått en svår start i matchen och sen hela tiden inte kommit in. Vänstrum har det där bra. Mot Kubik och så in i straffområdet. Och så kommer han för långt ner. Det där är ett favoritläge annars för Glenn. Ja, han är mycket stark i vänsterläge och den här finten vi fick se prov på här är mycket bra. Tyvärr är han ju på honom, hans tjeckiska motståndare som vi ser. Annars har han hunnit den bollen. Torbjörn Nilsson upp. Torbjörn har ju varit med i spelet förfärligt lite också. Ja, så att just du tänkte på det. Vårt kanske vassaste vapen som, ja, han har inte rört bollen många gånger. Kan också till en stor del bero på lagkamraterna här. Har man ett sånt vapen som Torbjörn, då måste man försöka bädda för honom. Och det har vi inte lyckats med. Mattsson smög fram där ute på högerkanten. Så är det Tjeckoslovaken som får inkastet. Samtidigt som ett... intressant, roligt resultat når oss. Danmark har i sin VM-kvalgrupp tagit ett stort steg mot VM-slutspelet i Mexiko genom att besegra Sovjet i Köpenhamn med 4-2. Tänk om det hade kunnat bli något liknande här. 4-2 till Danmark, de har ju forwards de. Precis, man måste verkligen beundra danskarna här. De tillhör utan tvekan toppnationen i Europa just nu. Vi kanske borde åka ner och titta på deras anfallsfotboll om inte annat. Finns någonting att lära där? Urska går mycket hårt fram igen. Långt efter det att Hussein levererat bollen till Ravelli så fälls Glenn av denne Urska. Dahlqvist. Truvetsson tar position och gör det mycket bra igen. Ja. Strömberg och nu då Torbjörn, nej! Erlandsson. Vad händer med Torbjörn då? Ligger kvar. Ja, han har nog sträckt ljumsken här tyvärr. Han ligger kvar som sagt. Han gör allt på satsar på bollen som vi ser här. Och oj, ser inte bra ut alls. Vrider till sig ordentligt i nedslaget. Får benet under sig, kommer inte rätt som ni såg av reprisen. Domaren låter spelet gå. Janne Ekstrand och Ringborg vill in och hjälpa Torbjörn. Torbjörn får väl försöka kravla sig av. Och gör det också nu. För att få vård. Utanför plan. Isek då. Låt inte detta vara olycksminuten. Sjovanek. Ravelli. Barsant. Hussein. Torbjörn Nilsson ligger på alla fyra nere vid det tjeckiska målet. Urska igen. Jag väljer ut ur målet för att påverka domaren. Kan förstå de svenska spelarna. Det är en 7-8 gånger nu säkert som den här Ruska fortsätter i sina tacklingar. Kanske lite väl hårt, kanske med rött kort. Det är väl därför domaren låter det hela passera. Men samlar han på sig ett par gånger till så det tar fram. Torbjörn Nilsson in igen. Det var väl skönt då. Naturligen bra läkare och sjukgymnaster. Janne Ekstrand och Sten-Ove Ringborg fick Torbjörn i spelbart skick på nytt. Publiken gör sitt för att hjälpa fram svenskarna till bättre spel här i den andra halvleken.
att solen lyser över en del av planen. Men ni ska också veta att det är ganska kyligt ikväll här ute. Miklosko där som är en av de få spelarna i det här laget som inte är från Prag. Från Vanvik Ostrava. Annars är spelarna från Dukla, Sparta och Bohemians och Slavia i Prag. Janne Svensson. Tunnel. Och så görs han ner på nytt av Sjovanek. Fräck spelare Janne Svensson, han spelar helt enkelt på frisparkar genom att slå bollen mellan benen på motståndaren och springa på honom helt enkelt. Vi hade två fantastiskt fina lägen i första halvleken för frisparkar. Missbrukade bägge, det här är inte riktigt lika bra men bra nog. Puts får chansen igen, tredje gången gilt, kanske. Eller är det Dahlqvist som får slå den här gången? Ja, det där var nog en variant som var menad att bli, inte skottet i och för sig, men att Prytz skulle se lite bortkommen ut var nog meningen. Precis, den är en tränad man som hoppar över bollen och distraherar försvarsmuren, väntar ett tag och sen spelar. Precis som du säger, Ron, det är intränat. Men de fasta situationerna är inte Sveriges styrka ikväll. Nej, varken hörner eller frisparkar har givit någonting. Det är synd det, för att vi har haft tre ypperliga frisparkslägen och fem hörntillfällen. Janne Svensson igen. Får fart framåt, har Erlandsson med men inte bollen. Berger i sätt. Sätter fart framåt för första gången i matchen. Det visar en fin teknik. Sjovanek. Frispark förstås. Det är inte bara tjeckerna som tar för sig i närkamperna. Vi kan se på den här reprisen. Andreas Ravelli räcker omkull Sjovanek. Kanske man har flyttat upp Berger nu. Respekten för svenskarna har släppt allt mer. Och man tycker att det är att missbruka en så bra mittfältspelare som Jan Berger att använda honom som libero. Så Kubik har tagit steget tillbaka och Berger har tagit steget fram i den tjeckiska laguppställningen. Men det är en klart bättre fart på svenskarna kan vi konstatera här i inledningen. Man har säkert fått sig till en hel del tillsagt av Lars Arnesson som knappast kan vara nöjd med första halvlek även om man sa så i intervjun här i början. Det verkar som en håll masken mer eller mindre just. Ruska. Det är Ravelli som fäller honom den här gången. Det vore ju trist om vi skulle få uppleva en 0-0 match här igen. Spark på nytt. Man tyckte att Torbjörn Nilsson gick för hårt fram. Där är det där ute.
spelar mycket bra in till Ruska. Det kommer nog bli farligare här. Det tjeckiska anfallsspelet nu när Jan Berger har fått offensiva uppgifter. Nu tjeckisk frispark. För ett ögonblick är det Tjeckoslovakien som dominerar. Förvånansvärt här, tjeckarna har alltså en frispark och nöjer sig med att tre man placeras i svenska straffområdet. Man spelar helt klart efter safety first-principen här. Men det är möjligt att du har rätt där, Arne. Respekten måste givetvis avta under matchens gång för svenskarna. Därigenom så tar man initiativ framåt. Glenn Hussein. Erlandsson som har all världens problem i sin roll på mittfältet fortfarande. Som lyfter ut bollen över kortlinjen. Nu undrar jag om förbundskapten Arnesson funderar på något byte. Han skulle kunna plocka in Ulf Eriksson eller Lasse Larsson till och med för att få mera spets framåt, mera fart. Frågan är om han inte måste göra någonting. Ja, jag har suttit här och funderat i de banorna länge nu och frågan är väl om inte en ny anfallsspelare vore att föredra här. Spela något på chans. Vi måste som sagt vinna här idag. Vi får gruppera oss längre fram. Mer anfallsspelare och flytta fram mittfältet med den risk det innebär för kontring. Vi måste ju prestera någonting offensivt. Tobias. Äntligen får han visa något av vad han kan. Pryts. Igen. Driver ensam mot Hussein och Ravelli och Dahlqvist. Väntar skickligt där. Så att fler röda ska komma upp. Tjeckiskt inkast. Lasse Larsson är mycket riktigt uppe och värmer upp för eventuellt inhopp. Såg ungdomslandskampen igår i Enköping där Sverige vann med 1-0 mot Tjeckoslovakien och gjorde det på matchens sista spark faktiskt i 90:e minuten. Så den ska vi inte göra. Det låter bra tycker jag. Ja. Thomas Turesson som gjorde det målet. Jag ser hur illa bollen uppför sig med jämna mellanrum. Och som deras gräsmatta är alltså långt ifrån bra. En Strömberg kommer tillbaka just nu. Tobias. Den bollen tar Straka. Tjeckarna har sett väldigt sällan under press som ni märker numera. Kan ganska lätt hålla undan i försvarsspelet. Offside. Gult kort för den här Pelic också.
som har tjänat ihop till det där. Tre gula kort. Helt, Chovanec, Ruska. Visst var det där värt en varning. Robert Prytz. En gång till. Här kommer Strömberg. Fredriksson. Mycket folk där inne. Janne Svensson förlänger bollen. Truedsson är där, men lyckas inte komma till. Så här gick det till. Ett bra inlägg och bra framåt nickat här av Dahle. Tyvärr här när Janne Svensson nickar så är Truedsson offside om han nu hade petat in bollen. Och det är vinkat och därför är det inspärkat. Men det är helt klart att svenskarna är mer på bettet här i inledningen. De vill verkligen in framför mål och göra mål helt enkelt. Det krävs i de här internationella matcherna en helt annan fränhet än vad kanske spelarna är vana vid ifrån allsvenskan i det här fallet. Svensk frispark. Frispark. Jens Strömberg kom igång nu med både sitt springande och sitt humör. Han är riktigt på gång här. Det är ju en nyckelspelare i svenska laget. Fem minuter kvar av matchen. Målvakten säkert ute där, Miklosko. Bra gjort. Erlandsson. Så offrade sig i varje fall där två gånger. Ja, det är en bättre vilja i laget. Det ser bra ut. Snitsen på skotten. Den här gången gick i varje fall bollen på mål. Det var inte tillräckligt hårt. Ovik. Fritz igen. Erlandsson, ja det är bra. Torbjörn. In i straffområdet. Och blir av med bollen. Något av kringskuren kung har det blivit av Torbjörn Nilssons match i matchen. Det är väldigt trångt i den kärkningen straffområdet som vi ser och Torbjörn kommer inte till i sina dribblingar. En spelare som jag tycker vi ska nämna här den större delen av matchen, framförallt i andra halvlek, är Andreas Favelli borta på högerbacken. Jag tycker han har gjort en bra insats och bra framme många gånger. Andreas till tvillingbrorsan Thomas med boll. Kasse Larsson kommer närmare och närmare. Ett inhopp. Jag fick till och med röra bollen som möjligt. Undrar jag om det är Peter Truedsson som ska ut. Jag tror det. Lars Andersson har 10 i handen, ja. Därifrån.
Lite förvånande för mig i så fall, måste jag säga. Jag hade nog föredragit att ta bort någon ur mittfältslinjen, exempelvis Hermansson. Strömberg får inte ordning på den bollen heller. Fint spelat av tjeckerna. Dahlqvist tvingar tillbaka tjeckerna i det momentet. Så bryter Janne Svensson framåt. Barsant missar. Men det blir en kontring för svenskarna. Sten Strömberg springer bra ute till höger. Och det var Erlandssons mening att spela bollen dit, men det gick ju inte alls. Ruska gör sig av med Hussein. Och Meravelli. Det där var starkt gjort. Nu blir hörna för Tjeckoslovakien. Bara 20 minuter kvar. Det är 0-0 fortfarande. Publikens buanden, det är många som sitter med hjärtat i halsgropen, så att säga. Det vore ju verkligen tråkigt här om tjeckerna med sina fåtal chanser skulle komma till att göra mål. Det bättre laget har givetvis i en ganska dålig match här långt varit Sverige. Vi har förvånansvärt svårt att skapa några riktiga målchanser. Länge var det en akilleshäl i svensk fotboll den här våren. Och det tycks förbli så idag också. Se om Lasse Larsson kan ändra på det nu när han kom in istället för Peter Trubensson. Peter som kom från sin VM-kvaldebut med heden i behåll, minst sagt. Hussein däremot har svårigheter. Han har haft igång på. Ingen tvekan om att han har tappat när han inte har fått spela i PSV Eindhoven. Och när han har spelat har han sällan, allt för sällan, fått spela på sin ordinarie plats. Som libero. Jag pratade med honom igår. Då sa han just att det är klart att man tappar självförtroende. Man tappar positionsspelet. Bryts. Tjeckoslovakien ska också till att göra ett byte vid nästa tillfälle. Strömberg där, bra. Nu då? Torbjörn, det är hörn. Här ser vi ett bra exempel på svensk aggressivitet. Här ger sig Strömberg på att anfalla med full kraft och lyckas ta bollen från sin tjeckiska motståndare. Det krävs nog att samtliga svenskar har det här goet i sig att angripa så snabbt som möjligt för att breda oreda i den tjeckiska försvarslinjen. Här kommer hörnan. Och vem kommer där? Ravelli igen. Strömberg kämpar också. In i straffområdet. Janne Svensson springer till sig den där bollen. Och blir irriterad på tjeckerna. Som går lite väl våldsamt fram. Allt för ofta. Det är Strömberg. Så om vi kan komma rätt den här gången då. Det är mycket bra fotboll. Och det är en strålande målvaktsräddning. Glenn Hussein är där och bröstar fram bollen mot målet. Det är mycket bra gjort. Här demonstrerar vi just fränhet och styrka i närkamp. Det är en bra slagen frispark av Glenn Strömberg mot bortre stolpen.
Just det, det är Torbjörn Nilsson och Hussein som gemensamt får till det här. Bra räddning. Torbjörn nickar, Hussein bröstar och Miklosko hinner med. En gång till då. Dahlqvist. Nej, går inte på mål. Det där var ett fint tillfälle vi spelade till. Ja, det har skapat klart mycket mer chanser i den här halvleken. Noterbart är också nu att svenskarna flyttar upp spelet. Vi har hela mittfältet och två anfallarna, Torbjörn Nilsson och Lars Larsson, högt upp på plan. Och det är precis vad jag har efterlyst härifrån. Pelt ska gå ut. Brezina ska in. Hedgen, en av de tre varnade tjeckerna, försvinner alltså från spelet nu. Fredriksson jobbar tillbaka bollen. Larsson då vid bollen för första gången. Får den på smalbenet. Pryts. Lite paniksparkar i försvaret, men det är delvis beroende på det här aggressiviteten som helt plötsligt har kommit för på svenskarna. Nu försöker man verkligen att åstadkomma någonting och frågan är ju bara varför man har väntat så här länge. Ja, det är som man har lagt in en extra växel nu. Det kommer ju väldigt sent. Publiken har också tänt till. I takt med att svenskarna har gjort det. Av hans specialitet. Ja, det är mycket tjusigt. Han slår en tunnel på Berger, kommer förbi. Och när han störtar in i straffområdet så slänger han, så filmar jag. Här får vi ett gott bevis på det. Berger rör aldrig Glenn Strömberg. Jag vill gärna se reprisen för att vara säker här. Han vet att sparken kommer och spelar så skickligt helt enkelt så att domaren går på det hela. Sen kan man diskutera huruvida det är sportsmannamässigt eller ej, men dumt är dumt. Det man snällt säger med att Strömberg är rutinerad. Är Prytz det? Ja, det är han. Robert Prytz, Sveriges speciella målskytt på senare tid. 1-0. 32 minuten, andra halvlek. Det är en bra slagen straff ute efter marken som vi ser här. Väl inne i hörnet, mycket svårt för målvakten att komma ner på den. Han höll nerverna i styr, gjorde Robert. Det är klart att det är lite bäst smak. Ja, det känns så. Vi fick ju här verifierat via slow motion helt enkelt. Min tjeckiske kollega som sitter i kommentatorshytten in till mig här viftar också uppgivet med armarna. Jag kan ju förstå det. Han såg lika väl som vi att Strömberg ramlade av egen kraft. Nu sticker tjeckerna fram naturligtvis, för vad ska de göra? Offside. Nu är det viktigt här att svenskarna lyckas hålla undan i slutminuterna. Ja,
Vad som var förvånansvärt är att framförallt Jan Berger, sexan, som inblandade situationen, även övriga tjecker, med intet, på intet sätt låter sin besvikelse gå ut över domaren. Det är annars ganska vanligt i ett sådant läge. Mycket vanligt i det. Det var väldigt lite protester mot domslutet. Nu tänder Råsunda. Det var ett mål alla längtade efter. Nu tvingas, som vi pratade om i första halvlek, naturligtvis tjeckerna att gå fram för att åstadkomma kvittering. Det kommer att gynna svenska spelet, helt klart. Vi kommer få större ytor att spela på sista 13 minuterna. Ljusek pressar undan Stig Fredriksson. Frispark alltså för Sverige. Satte Brezina som följde Pelts exempel och välte om Kuljane Svensson. Pryts då. Lasse Larsson hinner inte fram och där missräknar sig Miklos ordentligt på bollen och ställer till med den farligheten. Det hade inte behövt bli farligt alls. Han kunde släppt ut bollen. Precis, förvånansvärt faktiskt. Inte medspelarna ropar att han är fri om inte annat. Han kan ju låta bollen gå helt enkelt. Kan betyda att man känner en stark press från svenskt håll här. Nerverna börjar dallra lite grann. Vi får alltså en hörna tack vare Miklosjkos ingripande. Men hörnorna har inte gått dit Prytz har velat ha. Ljusek och Prytz i närkamp. Ljusek var djärv där men klarade av det också. Ett viktigt mål det var. Ett mål som kan bereda väg till Mexiko-VM. Ruska. Så stämmer inte det tjeckiska anfallsspelet. Och det ska man kanske inte kunna vänta sig, för de har inte ägnat sig åt anfallsspel förrän nu. Målet innebar att Sverige just nu har tagit sig upp på andra plats i VM-kvalgrupp 2, förbi Portugal. Bättre mål, vinnare. Hussein står i vägen. Ravelli. Hernansson. Som river ner sin check, håller honom i tröjan helt enkelt. Så de checker hastigt och lustigt på svensk planhalva. Tio minuter kvar att spela. Bra slagen frispark. Ljuseks inlägg då. Svensson. Och sen så kallad befriande spark av Stig Fredriksson. Lasse Larsson. Ja. Det var företagsamt, men det ville sig inte riktigt. Tjeckerna spelar lite på chans nu, som vi ser. Man måste ju. Resultatet tvingar ju dem till. Ravelli omkull. Och massor av frisparkar har vi sett, och det beror naturligtvis mycket på att spelarna går hårt åt varandra, men det beror också på att planen är så dålig. Spelarna har svårt att få kontroll på bollen och då blir det sådana där närkamper oftare än vanligt. Så störtar då tjecken upp igen. Hussein. Bra.
Den där reaktionen är ganska rolig. Just när tjeckerna sparkade bakåt så var det buro. Ja, i och med det här målet så kan det vara på det viset att Tjeckoslovakien har spelat bort sina chanser på den här VM-kvalgruppen. Men vi ska inte ta ut den här segern i förskott. Det gäller för Sverige att fortsätta likt man har uppträtt under andra halvlek. Det är verkligen olyckligt om vi kollar upp försvar för att hålla ledningen här nu. Strömberg in igen då till Janne Svensson. På något sätt när Strömberg får bollen i offensiva lägen så blir det genast en tempohöjning. Han har en förmåga att slå om fart och se till att det blir farligt. Den här hörnan kunna ge någonting då? Första gången vi stod mot första stolpen. Precis, jag skulle just efterlysa det. Vi vet att det är ett mycket starkt vapen. I det här läget har vi Glenn Strömberg, Torbjörn Nilsson vid främre stolpen. Men med goda huvudspelare som Dala, Glenn Hussein och Andreas Ravelli idag så har man alltså valt en längre modell. Det där var faktiskt ingen repris. Utan Ruts hörna slås om för andra gången här. Den hörna nummer tre alltså. Det kunde inte bli hur många hörnor som helst därifrån. Jan Svensson gick för hårt fram mot Jan Berger. Frispark för Tjeckoslovakien alltså. Janne Svensson har varit mycket alert i matchen utan att få ut särskilt mycket. Han är den här oberäkneliga spelaren som väljer många gånger svåra vägar, typ tunnlar och annat för att komma igenom. Och lyckas det, då är det hur bra som helst. Det kan också slå slint flesta gånger. Fin boll av Strömberg till Nilsson. Torbjörn då, vad kan du göra? Det kan du göra, ja. Och det är du bra på. Lasse Larsson. Ja. Ja, det är underbart. Jag satt just och tänkte att Torbjörn Nilsson måste ju lyckas någon gång i den här matchen också. Precis. Och han gör det när det behövs som allra bäst. Ja, det är underbart skönt och roligt för svenskarna. Det har varit mycket trögt i portgången under den här matchen. Men nu äntligen får vi visa att vi kan i våra bästa stunder. Just den här så kallade tvåfotdribblingen som Torbjörn gör före det här inlägget. Och samtidigt Lasse Larssons styrka att på några meter flytta sig loss. Se vad han har målvakten och pillra in bollen. Det är mycket starkt. Och då känns det genast mycket bättre på alla sätt. För nu spelade vi oss till ett mål riktigt ordentligt. Och det här är ingenting att snacka om. Lasse Larsson 2-0. Och där visade då Lavan Arnesson kanske lite av den där fingertoppskänslan. Precis. Vi talade om tidigare. Han bytte in Lasse Larsson och det visade sig vara rätt. Ja, det var skickligt. Och vad skönt det känns. 2-0 till Sverige. Och här kommer Janne Svensson. Och Glenn Strömberg som ju var i högsta grad delaktig också i det här målet med sin underbara långboll fram till Torbjörn Nilsson. Man ser så mycket mål gör i det här fallet, första straffen här. Det ger en hel del självförtroende till svenskarna. Genast vågar man saker som man inte gav sig på tidigare i matchen. Kovic, bra gjort igen. Strömberg kommer bakifrån. Kovic skjuter. Ja, mycket bra. Alla den där killen som sagt har imponerat. Han är klart bästa man hos tjeckerna ihop med nummer 6 Berger som också har visat en del av varför han har fått så många lovord.
3 minuter kvar. 2-0 till Sverige. En härlig karamell att tycka. Det här behöver svensk fotboll. Lasse Larsson och Sarri. Ja, så att just och tänkte i de banorna just för framtiden när svensk landslag och klubbfotboll är det här av yttersta vikt. Hade vi förlorat här idag törs man inte tänka på hur resten av det här året framförallt hade blivit. Så mycket problem som vi har haft med publik och spel tidigare i år. Med tillförsikt och stort intresse se fram emot resten av det här spelåret på alla sätt. Nästa gång gäller det match mot Västtyskland hemma den 25 september. Det är någonting att se fram emot det. Franz Beckenbauer sitter alltså här på läktarplats. Tittar på matchen, jag talade med honom. Han är inne här i kommentatorshytten. Strax innan den här matchen. Jag var intresserad av hur svenskarna hade tänkt sig att spela. Han blev också mycket överraskad när han hörde att Berger skulle spela libero i det tjeckiska laget. Han trodde inte på den uppställningen. Det visade sig här så småningom att han fick rätt. Fin knoll på de här bollarna. Tjeckiskt inkast. Det som vi gläds åt den svenska segern här. Då ska man naturligtvis ägna en tanke åt förlorarna också. Tjeckoslovakien har hamnat i en djup vågdal, den djupaste i modern tid helt enkelt. Tjeckerna har ju tillhört de allra bästa nationerna i Europa och världen de senaste 20 åren. Men nu går det riktigt illa för dem. Det började alltså med 0-0 mot Malta och det var Maltas första VM-kvalpoäng någonsin, det säger en del. Och sedan 1-5 hemma mot Västtyskland och nu 0-2 mot Sverige. Det är fortfarande 0-2. Trots Ruskas nick. Ja, tjeckerna får förmodligen nu det här från bita det sura äpplet. De får helt enkelt bygga upp från grunden igen. Man har inget koncept för sitt spel. Och det är klart förlora på hemmaplan även om nu Västtyskland är mycket stark motståndare med 5-1. Bara det säger att någonting mankerar. Och sedan när förbundskaptenen drog konsekvensen av det där nedlaget och nästan panikartat kastar in 4 debutanter och sedan noterar ny förlust. Då förstår man att det här är en svår tid för Tjeckoslovakien. Jag skulle tro att förbundskaptenen får lämna igen. De har ju bytt förbundskapten många gånger i tjeckerna på senare år. Och här har alltså Tjeckoslovakien förlorat med 2-0, men framförallt är det ju så att Sverige har vunnit med 2-0. Ja, det får vi säga. Wahrscheinlich nach dem heutigen Ergebnis. Die Aufstellung der Schweden: Ravelli, Erlandsson, Hüsen, ein Hugonotte, Dahlqvist, Fredriksson mit der 6, der kleine Robert Fritz, Strömberg, Andreas Ravelli, der Zwillingsbruder des Torwarts, Torbjörn Nilsson, Dan Corneliusson und Jan Svensson, die letzten 3 alle gut bekannt in Deutschland, weil sie in der Bundesliga gespielt haben. Franz Beckenbauer weiß das Ergebnis, die Spieler nicht, denn er will ihre Konzentration nicht stören. Harald Schumacher im Tor mit der 2 Berthold, 3 Brehme, 4 Karl-Heinz Förster, 5 Klaus Augenthaler als Libero, 6 Dietmar Jakobs, 7 Pierre Littbarski, 8 Hans-Peter Briegel, 9 Rudi Völler, 10 Matthias Herget und mit der Nummer 11 das Geburtstagskind der Mannschaftskapitän Karl-Heinz Rummenigge, der 5 Monate nicht mehr im deutschen Team stand und heute wieder sein erstes Länderspiel bestreitet. Franz Beckenbauer, ihm und Rummenigge galten hier die meisten Ovationen der Schweden. Beckenbauer ein bisschen erleichtert, nachdem ihm das Ergebnis mitgeteilt worden ist. Er will sich einen Motivationsschub für die Mannschaft aufbewahren. Er will ihnen nicht sagen, wie das Spiel CSR Polen ausgegangen ist. Der Bremer, der ja ein bisschen für Schlagzeilen gesorgt hat, neben seinen 18 Siegertoren, durch seine Auseinandersetzung mit Waldhof-Trainer Klaus Schlappner am vergangenen Wochenende, als er ihm den Hut stahl,
viel Flachs hier ertragen musste, ebenso wie Karl-Heinz Rummenigge, der ja auf dem Weg nach Stockholm gleich zweimal sein Flugzeug verpasste. Mal haben beide Teams bisher gegeneinander gespielt. Die Bilanz positiv für die Schweden. 12 Siege, 4 Unentschieden, 10 Mal gewann die deutsche Nationalmannschaft. An dieses Rosunda-Stadion haben die Deutschen sehr gute Erinnerungen, zumal wenn es sich um Weltmeisterschaftsqualifikationsspiele handelt. Fast auf den Tag genau, vor 20 Jahren gab es hier ein 2:1 gegen Schweden und damit die Fahrkarte zur WM nach England. Das entscheidende Tor schoss damals Uwe Seeler. Und da machte Franz Beckenbauer sein allererstes Länderspiel. So, ich denke, das reicht zunächst als kleine Einstimmung. Der Statistik ist auch Genüge getan. Was wir uns erhoffen, was Franz Beckenbauer natürlich vor allen Dingen von seiner Elf erwartet, ist, dass die kämpferische Einstellung hundertprozentig stimmt, ganz anders als bei dem Länderspiel gegen die UdSSR. Da hat er seine Elf im Nachhinein ganz gehörig die Leviten gelesen. Eine solche Einstellung wird es auch bei Freundschaftsspielen nie wieder geben, sagte Beckenbauer. Mittelpunkt seiner Kritik, in der er an fast keinem Spieler ein gutes Haar ließ, war vor allem der Frankfurter Thomas Berthold. Schiedsrichter Marcel van Langenhove, ein 41-jähriger Belgier, der Deutsch, Englisch und Französisch spricht. Und insofern wohl mit beiden Teams, zumindest sprachlich, keine Verständigungsprobleme.